English, man. Hur gör man? English. English. Speak Speak English English or or die. die. Last chance. Så. Sådär. Ja. Hur gör man när man pratar så? Går du i partyt? Du måste gå till spelchat. Ska vi akta oss, för här inne är det en bas. Nej! Han tog mig! Jag tog han också! Åh, oh, jävlar! Jävlar med. Vi dödar varandra. Ruinen, ruinen. Nu är han framme i militär. Vilket tält? Han är i högerkanten. Det är nu i kant, okej. Jag tog han. Ja. Bra.